Künstler. Mann! Komm. Nein, ich da Hong. Von da. Na? Hong! Warte. Da Hong! Ja? Yes. Man ska inte kunna röra. Du får gå till bilen och ut och röra. Jag hade. De drar det för att barnen får röra på flera gånger. Nej, för att de går och kollar med Det är rätt kraftigt. Jag hoppas att jag ska slå.